44 affirmative 2b affirmative 2bc vux affirmative 2a 2334 Adam släpper en liten boll från ett fönster 20 meter över marken. Bollens höjd h meter över marken efter 10 sekunder beskrivs av formen h är lika med 20 minus 50 upphöjt till 2. Så vi skulle vilja svara på de frågorna. Ska vi ta, vi börjar med A då. A. Hur hög över marken har bollen när t är 15, alltså t är 15? Nej, 1,5, förlåt. Sekunder. Är lika med, varför har jag sekunder där? Jag ska ta bort en sekund. 1,5 bara. Så. Är lika med. Så har vi 20 minus 5 multiplicerar med 1,5 upphöjt till 2. Då har vi 20 minus 5. 15 gånger 15 har jag för mig att det ska vara 2,25. Alltså 225 om det är 15. Men det är det. Två decimaler behöver jag. Då har jag 20 minus, och då behöver jag min minne, 20 minus 5 multiplicerar med 2,25. Det är som 8,75 meter är det. Och B. Då bollen träffar marken är h är lika med 0. Efter hur lång tid träffar bollen marken? Så h är lika med 0. Vi skulle leta efter t. Så har vi 0 är lika med 20 minus 5. T upphöjt till 2. Så har vi negativ 5t upphöjt till 2. Är plus menade jag. Positiv 5t upphöjt till 2. Så den här blir 0. 5t upphöjt till 2. 2 är lika med 20. Och det där har vi med 5. Så har vi 10 upphöjt till 2 är lika med 4. Då har vi roten ur 10. Roten ur 4. De tar varandra. Så har vi 10 är lika med 2 sekunder. Så efter 2 sekunder. Och då har den nått marken då.